Banane. Ja, Spritze. Hey, Jörn. Ryan, dear. Idag är fredag. Och idag tänkte jag för... Idag ska man ut och träffa polarna och sådär. Och det ska bli jättekul. Jag tänkte att jag skulle träffa... Vi snackade i veckan med min kompis Daniel att vi skulle ses kanske så i helgen och så. Så jag tänkte nu drar vi hem till Daniel och får ha vi riktigt kul. Ni får hänga med.